Jaha, hej och hå! Och välkomna tillbaka till Persikoträdfältet. Där jag ska, nu ska vi se, reparationer. Jag har 6 dagar på mig. Och trädgårdsarbete har jag 61 minuter på mig. Vi får väl se vad vi hinner med det. Vad det här heter, ja det kommer jag inte ihåg. Men jag har bankat slågrejer och jag tror vi måste ha bambu först. Bambuskott och bambustockar. Kan vi göra någonting med bambuskott direkt? Det kanske vore något. Vi ska se. Bambu. Yes. Den tar vi undan. Så. Så sätter vi lite bambuskott. Här och var. Jag ser att det finns redan också. Så det passar ju bra. Och ner i vattnet ska vi inte. Det vet vi också. Och så ska vi göra, jag vet inte hur många polerade bambublock som behövs. Jag tänker ju inte slarva här nu. För jag vill ju inte komma tillbaka hit. Och så just det att det har bara 6 dagar på mig. Och det är alltså riktiga dagar. Det är 61 riktiga minuter. Jag har alltså bara en timme på mig att spela det här spelet nu. Klara av det jag ska. Men de är inte kvar här. Vad trevligt. Det tycker jag om. Så, och så tar vi lite här. Här ja. Det blir bra. Och så. Där uppe är de nu ja. Men inte här nere längre. Det är bra. Nu har jag 50 gånger. Jag vet inte. 55 gånger bambustockar. Undrar hur man behöver. Måste jag dessutom ha fram en arbetsbänk för det här? Det är frågan. Hur va? Jag ser också att jag har 13 bambuskott. Nu du. Sådär. Tror jag. Att. Där borta är en massa elakingar. Sätter upp en hel bambuvägg här. Här ska inte komma in några jordnöden. Häng där tjo! Nej men vad tusan hakade du tillbaka? Du dödar ju bara mig. Det vet jag. Oj! Oj, jag klarade mig. Det var ovanligt. Ja, hej då. Nej, EF ska då. Och så ska jag ha, är det 5 jag ska ha va? Det är alltså ett antal block. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 block är det. Och det är ju otrevligt att det är så många. Den där göken måste också bort. Och de röda grunkorna tror jag måste också bort. Vad här, det var 10 meter. Det är samma annars. Ja, okej, det var 10 meter. Det var en rackarns skillnad. Det ska vi då kunna klara av. Men hur gör jag blocken? Tillverka. Polerat bambublock. Kräver arbetsbänk. Har jag någon arbetsbänk? Nej. Klart jag inte har. Varför skulle jag ha det? Det vore väl smart. Ha med sig en arbetsbänk. Så, vad måste vi göra det? Jo, vi måste göra en arbetsbänk. That's the deal. Där. Och för att klara det så måste vi ha ved.
Varför kan jag? Hur många har jag då? Jag har en trästock. Ja, trästock är jag själv. Nu ska vi se. Jag har någon typ av träd här. Kan jag använda någon typ av träd? Jag vet inte. Fyra trästockar. De här är i vägen, förstår ni, Laulia Ming. Sånt där kan man inte ha där. Säger vi. kan man lägga i någonting i de här? Tillverka. Arbetsbänk. Hämta mig. Så. Nu ska vi se. Då ska vi ha dig. Där. Vi får väl behålla den då. Ska man alltså gå omkring med en arbetsbänk? Det här känner jag igen från ett annat spel som jag har spelat förut. Det heter... nu ska vi se så vi hittar det vi skulle ha här. Där. Det heter... En sån ger två såna. Det var som billigt, vill jag påstå. Vet ni vad? Vi tar dubbelt och lite till. Och då tänker ni, åh, det var en slöseriare. Vadå, jag hade väl 60 plus eller någonting. 65 stycken. Du, så. Har vi hämtat dem? Ska vi se, de är där. Mycket bra ställe att ha dem på. Det är någonting här som... Är det smutsigt block jag ska ha bort, tror ni? För det är nämligen något jag... Vad är det där? Helande skriftrulle. Ja. Rosa portalsten. Oj! Rosa portalsten. Nu har jag bara 15 sådana bambustockar kvar. Plus de 50. Nu är det så här då att... Va? Kan jag inte sätta dit dem? Varför kan jag inte sätta dit dem? Ja, där vill jag inte vara! Jag vill inte vara utomhus. Du ser, nu dör jag bara för det. Hur smart var det? Spring. Och nu den där nere också. Ingen rättvisa i Guds värld. Ja, vi får väl se. Så nu är han där inne förstås. Bara för att... Ämras. Men vi har fått en massa bambu i alla fall. Det är trevligt. Har ni sett vad mycket bambu vi har? Ska vi se vad han är. Nu står han där igen. Jag vill inte ha han där. Fast han står så dumt till så jag tror jag struntar i honom. Nej, låt den vara öppen. Jag kan sätta där, men jag kan inte sätta där. Varför kan jag inte sätta där? Nej, han vet du. Jag vill inte ha honom. Där var ett ställe jag kunde sätta. Där. Kom igen. Nej. Jag ser inte. Det är nu man ska ha. Varför inte där? Det är någonting som inte stämmer här. Jaha, där kom han direkt.
Var kom du ifrån? Jag tycker inte om det här. Jag har ju för tusan bövlar inte någon energi på mig i kräppen. Hopp, tack. Är det snabbast sätt att ta sig fram på? Nej, kan det väl inte vara. I och med att jag inte har de grejer jag behöver för att skjuta ihjäl de här gökarna. Är de där inne nu då? En är där. Och så är det den stora. Jag står och vinkar ni bara som om ni vore... Titta, där var han! Nej! Då ska jag ju stänga dörren, tänkte jag. Och där är en gök. Förstår ni varför jag skulle ha lite extra block? För jag tror nämligen jag kan skjuta på dem där. Ohyran. Den däremot är värre. Och det kanske inte var så smart, nej. Ska vi se vad han tänker hitta på. Ska han klättra upp eller? Jag har någon annan ohyra där nere. Det här var inte helt... Det var mer ohyra. Spånade ny ohyra. Här har vi ju ett block som fattas också. Det är ett halmblock. Ja, men kan du... Du ska inte gå in där, fattar du väl? Och jag är inte frisk. Det tar eviga tider att bli frisk. Jag kan inte träffa honom när han är där. Usch, jag tycker inte om att det är så svårt att se. Där kom. Vad var det nu då? Varför satte du ut en fackla där? Men snälla någon. Fackla. Ja, vi försöker på nytt då. Där borta är den som jag vill ha tag i. Jag vill inte ha dig. Där är uppdrag slut först, ja. Nu är det skräpet klart, ser du. Placerade, ja precis. Men det är inte så himla lätt att placera dem. För jag blir beskjuten hela tiden. Och jag antar att allting despawnar. Okej, jag har en ny nivå. Det måste vara bra. Det måste vara bra. Så var det en massa grejer som jag ville ha. Det
Tack. Men varför kunde jag inte sätta blocken? Så. Och uppdrag slutfört. Så där. Nu ska det finnas två glada människor. Ja, plus en elak rackare förstås. Det går inte att gå och prata med någon här. Det vore för mycket begärt. Okej, där var han dessutom. Han visste nog vad han sysslade med. Det här är roligt. Amin! Jag pratar med dig. Bra. Och så fick jag slutfört. Tackar. Evenemang slutfört till och med. För det här var alltså ett extra. Ja, det vet jag inte om ditt andra... Nej, jag kör näka på den, hör du. Jag förstår. Ja, det var skönt att någon gör det. Nu vill jag ta min arbetsbänk. Men samtidigt så vet jag också att jag har gått upp i nivå. Det är också en sån där. Oj, här har vi något. Nu ska vi se. Vi har 3 attributpoäng. Påverkar din magiska kraft. Öka skadorna. För närvarande 43, 44, 45. Jag vill ha lite slagkraft. Nej, jag vill ha kondition. Hälsopoäng. Tackar. Nivå 8 är jag på. Det har jag aldrig varit. De är upp. Jag har här möjlighet kanske. Stavexpert och trollspöspert. Det är ju det att jag har en stav. Och den där behöver jag. Aha, 30% chans att den kommer förbruka din mana. Istället för. Okej, jag behöver min arbetsbänk. Ja, jag vet att den kostar gratis. Där står han, ja. Vad är det här? Han gör ingenting. Det är livsfarligt. Men skit i det. Ouch. Like you riktigt bra. För att vara så dåligt. Hörrni, det är dags att börja avrunda. Vi ska se vad vi har här. Nu har vi massa bambu. Bambu har vi. Sen har vi massa konstigheter här som jag tror jag måste ta och lära mig det här lite bättre. Ska vi ta och göra det hemma i hemmet där hemma? Vårat hem. Det kan vara rätt bra. Så jag trycker på map. Och res till hemön. Teleporteras till dammiga korsningen. Där vi har satt min säng. Och där man har satt sin säng. Där kan man hänga sin hatt. Och. Men level 8 är ju bra. Det är bara att de här grejerna som jag har fått är säkert ännu bättre än vad jag tror. Om jag bara får tag i materialet. Ja, vara hur du vill. Jag avbryter här. Och tack för att du har tittat. Sköt om dig. Hej då.